Välkomna kära vänner till familjen sjuk. Yay! Alltså det här är helt sjukt. Vi har spenderat typ hela jul, hela julafton, hela nyår, min födelsedag den 7 december. Alltså vi har alla varit dyngsjuka. Alltså det är inget skämt. Och jag tror ärligt talat, det går ju någon slags pandemi just nu med typ RS-virus, corona och säsongsinfluensan. Mm. Och det jag undrar, har du varit sjuk under jul eller har du lyckats klara det? Gå gärna ner i kommentarsfältet. Men på tal om något helt annat, häromdagen så fick vi ett paket på posten ifrån Cooper's Candy. Mm. Och det här är då inget betalt samarbete, men Cooper's Candy har skickat ut någonting till oss. Vi vet inte riktigt vad det är, vi känner vi ska göra en video på det. Mm. Vi tror det här kan bli spännande. Det tror vi. Ska vi öppna? Ja. Vilken fin kniv du har, Doris. Hur kommer det sig att vi fick en korkad idé att öppna med en skruvmejsel? Ja, det var du. Ja. Ja, lite rätt kanske hon har. Bebisskruvmejsel. Ja. Det kanske inte var. Det verkar som en bra idé, men det kanske inte var så bra idé. Det lät bättre än vad det var. Precis, precis. Ska det bli spännande att se vad vi då har fått för någonting? Ooh, jag ser. Massvis med takis. Åh, takis! Kolla vad det är. Det här är takis guacamole. Guacamole. Okej. Det här ser gott ut, ser mycket gott ut. Vad har vi då? Blåa. Takis Blue Heat, de har vi testat. De har vi testat innan, eller hur? Ja. Takis Blue Heat. Takis original. Har vi testat den? Mm. Spännande. Salsa Brava. Det ser riktigt spännande ut måste jag säga. Mm. Okej, vad mer har vi? Fuego. Fuego, det vanliga. Eller de vi har smakat. De har vi smakat, takis. De finns i typ Spanien och sånt. Okej. Och sen har vi chili pikant, dudragon, sweet chili. Åh, den här såg farligt god ut. Jag tror att de på Cooper's Candy måste ha sett våra videos. Vi har ju letat typ hela världen runt efter just takis. Utan att hitta. Sen när de fick in samtalen skickade de ut. Ja, och sen även har vi fått, som jag fick en liten idé nu. Jaha. Vi har fått tydligen sour slime och det är green apple och cherry flavor. Jättekonstigt att de har skickat med dig samma, men jag tror att det kanske finns en liten baktanke. Brukar ju köra de här gurkorna och så fyller man i med takis och sen har såna här salsa gettis och sånt. Ja. Jag tänkte vi kan testa att dippa. Ja. Vi kan dippa dem i slime. Det kan vi göra. Och se om det går. Nu kommer vi dock till frågan, vilken ska vi ta och börja med? Jag tänker ju så här att vi tar dem så här för våran del, vad som är vanligast för oss. Ja, ja. Vi började ju utomlands första gången vi testade takis. Det var, jag tror att det var typ Gran Canaria eller något. Ja. Och då var det Fuego. Ja. Den älskade vi. Och den käkade vi innan den ens kom till Sverige. Och sen Blue Takis. De här har vi inte smakat alls. Okej. Spännande. Så att jag tänker, kan vi börja med det vi redan har testat? Ja. Och sen tänker vi att vi kommer ge ett betyg 1-5 på smak. Och sen styrka 1-5. Ja. Vissa kan vara lite starka så ni förbereder på det barnen. Mm. Men förhoppningsvis är det ingen så mega stark. Det här kanske liksom Dragon Sweet Chili. Den kan vi testa först. Ifall den är för stark. Så vi testar den först? Nej, alltså vi, innan barnen testar. Ja, just det. Men ska vi ta och börja med Fuego då? Ja. Älskar takis. Ta en Fuego. Och det här är då den klassiska liksom takis-utseendet. Mm. I stort sett, vad ska man kunna säga? En ihoprullad tortillachips typ, eller? Ja. Med lite krydda på. Mm. Och det här är då takis Fuego. Ska vi smaka? Ja. Hur smaka luktar? Lukta först. Chili och lime. Lukta chili och lime. Mm. Okej då, 1, 2, 3. Alltså jag tycker de här är så fett goda. Mm. Men det är ju lite hetta i dem. Mm, där och de smakar typ så här. Alltså så här. De är sura och salta, det är gott, god kombo. Ja, väldigt exotiska skulle jag säga. Ja. Vad är det? Oh, kolla! Kolla i locket, mamma! Ja. En liten sked inuti. En liten spatel. Jaha. Så jag tänker att vi måste ju testa och de här var kolla starka. Vad gulligt. Ja, vad de starka är så. Oh. Alltså styrka, vad säger vi smakmässigt? 1-5, takis Fuego, 5. Jag tycker de var fett goda, jättegoda. Standard liksom. Men styrkan skulle jag ändå säga 4 och 5. Ja, de är lite starka. Mm. Okej, okay, här har vi då green apple. Sour slime. Den ser farligt god ut måste jag säga. Så jag tänker att vi måste ju testa att dippa i det här. Åh, vad gott det luktade.
Luktar jättegott. Okej, får jag börja då? Ska vi se här. Hur slimigt är det? Jo, det var bra slimigt. Ja, det var riktigt bra slimigt. Mm. Spännande, jag står och... Oh, shit, det vill rinna. Jag måste. Oh. Mm. Okej, nu testar vi. Åh, jag älskar den där smaken av surt äpple. Mm. Alltså, det är min lätt den godaste smaken på godis genom tiderna. Surt äpple. Vad gott att dippa i. Det var jättegott. Det var så här konstigt, sött, salt, surt, alltså det här var starkt, gooigt, jättegott. Alltså det här var, det måste ju vara därför de skickade med dem där, eller? Ja, jag vet inte, men jag tänker ju att jag ville testa. Mm, den var jättegod. Den där sour slime var jättegod. Jag hatar surt, men det var gott att dippa i, för det här är så salt. Och nu är det så här, som vi sa tidigare, det här är inget samarbete. Vi har inte fått en krona för den här videon. Men är ni sugna på att köpa sour slime och taki, så kan ni göra det på, vi kan lämna en länk i beskrivningen. Ja, vi är schyssta att lämna länk i beskrivningen. För det här är ändå, vi får content, alltså det här är grymt. Ni som kollar på kanalen vet hur länge vi har letat efter takis. Alltså vi känner ju att vi vill ju sätta, du vet, något nytt på kartan. Så sour slime och takis, testa det och gör TikToks på det. Det är skitgott. Ja, det är lifehack. Mm. Ska vi ta och testa nästa? Ja. Som vi då även vi har testat tidigare. De bästa Blue Heat. Jag tycker Fuego de bästa. Jag tror nästan de här är, skulle jag då säga, är de godaste. Och även de här är ju liksom som ihoprullade tortillachips typ. Men de här är liksom surare, är de där. Surare och blågulare skulle jag säga. Vad luktar de då? Bajs. Nej, de luktar liknande de andra. Eller? Lite lime och shit vilken stor du fick. En riktig rackabajsare. Okej då, ska vi testa? Ja. 1, 2, 3. Alltså de är så farligt goda. Det här får 5 av 5 från mig. 5 av 5 i smak. De här är inte lika starka, det känner jag direkt. 3 av 5. Hettan är inte alls där på samma Nej, sätt. Men de andra heter ju fuego, det betyder ju starkt. Jag skulle säga styrka 3 av 5, smak 5 av 5. Vad är ni då? Jag tror fuego var märket. Nej, fuego är hetta. Ja. Fuego betyder stark på spanska. Ja. Ska vi testa den blå? Körsbär, jätteartificerad körsbär. Men det är gott, Dr. Pepper, det är gott. Ja, det är mega Dr. Pepper det här. Okej, ska vi se här då. Så. Jag tänker att medan ni håller på att ta så smakar jag. Och här är min Jesus Kristus. Vad äckligt. Det kan vara bland det goda så jag stoppat i min mun alltså. Kolla här, look at this goodness. Alltså på riktigt, Doran, smaka på det där. Det där var heaven. Det där är heaven. Det blir en smakexplosion utöver det vanliga. Och det som jag sa tidigare, man får med alla smakerna. Det är salt, surt, surt, syrligt, starkt, krispigt. Alltså det är asgott. Vad är det här? Den har inte blivit rullad ordentligt. Det här var gott. Det var starkt och surt, ja. Och starkt. Och Katalina, hon kanske inte äter lika mycket och så här. Hon har mått lite illa så att ni vet att det är så här. Vi alla inte alla smaker på platsen. Nej, och vi alla i familjen har ju som sagt varit mega sjuka. Och det började typ med Jason, sen gick det till mig, sen gick det till Doris och nu sist ut är Katalina, så hon är väl den som är sjukast av oss just nu. Det här var så jävla gott att dippa i. Det var farligt gott ärligt talat. Alltså. Känns att dippa någon av båda. Vadå? Ja. Ska vi testa nästa? Takis original. Och nu går vi då in på takis som vi aldrig har smakat tidigare. Det här är då bara original, så jag tänker att de kanske är rätt tråkiga. Bara såhär chili smak, ingen lime där. Jag vet inte. Inte surt kanske. Jag har ingen aning, jag vet inte vad jag ska förvänta mig. Luktar tacos. Tacos? Ja, typ tacos. Luktar Mexico. Herregud. Det ser ut som en grisfot. De ser inte så jätteaptitliga ut. De ser lite halvbrända ut. Ja. Säger ni, ska vi lukta? Ja. Det luktar inte mycket. Det luktar typ tacos. Ja. Svag tacos. Ja. Ska vi smaka? 1, 2, 3. De här var mer spröda. De här var inte sura. De var bara salta. Ja. Ja. De var goda. Nu vill jag dippa också. Men alltså kolla på mitt chips här till exempel. Den är liksom på insidan så är den ljus medan på utsidan så är det mörk. Den var god. Okej, ska jag testa att dippa lite också.
Du, det där, det här skojar vi inte bort. Det var så salt och nu är det sura. Alltså det där var det himmel. Mm. Det är godast jag smakat godisväg alltså. Oh. Så vad ska vi säga styrka och smakmässigt 1 av 5 Takis original då? 3. Ja, jag säger med det. 3 i smak och styrka 0. Nej, ett kanske. Ja, en etta högst, en tvåa en liksom. Lite starkt, men det här är nog det mildaste takisen jag har smakat. Mm. Men smakmässigt skulle jag ge en 3 av 5, alltså den var helt klart god. Ja, men med de där så blir det 10 av 5, alltså ja. De är så fett goda. Jättegoda. Ska vi gå på nästa som då är Takis Salsa Brava? Den tror jag inte heller är jättestark. Jag tror mer bara smakar. Det luktar ändå, påminner om någon lukt. Sparris luktar det. Yes. Lukta en gång, luktar sparris. Gör det. Sommar. Sparris. Ja. Ja, den luktar. Sparris. Jag känner igen lukten så väl. Det som du säger, det är lite sparris övert. Även de här, alltså klassiska takisutseendet. Ser ut som ungefär takis original. Ser exakt ut som en takis original typ. Alltså luktar inte samma. Nej, det gör det inte. Nej. Det här är då Takis Salsa Brava. Ska vi smaka? Ja. 1, 2, 3. Jag är inte jätteförtjust i den här smaken. Är det lite chilismak, eller? Chili och, det smakar chili och sparris. Ja. Alltså den här var inte stark. 0 skulle jag säga i styrka. Ja. Smak skulle jag nog ge en 2. Ja. Jag personligen skulle nog än så länge säga den godaste är Blue Heat. För jag tycker om den här lime-smaken. Jag med. Men vi tar Vi tar och dippar och ser om den smakar bättre. Så där. Alltså med det där slimegodiset så blir det ju en 10 av 5 alltså. Men jag skulle ändå säga den var god, alltså inga av dem har ju hittills varit äckliga i alla fall. Nej. Men det här är den som kommer sist för mig än så länge. Än så länge. Vad säger ni? Ska vi gå vidare till Takis guacamole? Den här är jag taggad på. Kolla hur konstigt fingrarna ser ut. Jason, du måste tvätta händerna efter du varit på toan. Nej, jag skojar. Okay, då har vi då Takis guacamole. Ja. Den tror jag mamma kom in. Ja, men. Artificially flavored. Det är alltså ingen riktig guacamole i. Luktar man inte gott. Var den inte gott? Nej. Vi tar fram en. Lite ljusare än de andra takisen. Här står det även att den är mild i skalan här. Okej. Okay. Mm. Och det står även på sidan artificially flavored. Så det är då inte riktigt. Ja, den luktar lite gurka. Alltså du vet, sen luktar jord, lite mögel. Lite eller? Jordigt. Jordigt, ja. Och det kommer från jorden liksom. Lite mögel. Alltså lite jordigt. Ja, lite dagmask. Ja, men du vet så man kan typ så fingrarna luktar efter man har grävt mask. Ja, eller om man går ner i en blöt fuktig källare. De här två luktar exakt likadant. Tycker du? Mm. Ja, jag tyckte inte det här luktar sparris. Okay. Det här luktar blöt källare. Mm. Okej okay då, smaket kan ju ändå vara god. Då kör vi då, 3, 2, 1. De här var konstiga. Vadå, den där var mild? Den är mer hetta än de andra två. Nej. Jo. Alltså det var verkligen en fräsch avokadosmak som liksom bara exploderade i mun. Den var jättegod. Jag förväntade mig inte det efter lukten. Jag trodde det skulle liksom smaka lite sunkigt. Ja, det var ruggigt god faktiskt. Nu ska vi testa här och dippa. Men styrkan skulle jag nog säga, som du säger nu efteråt. Mm. Den här är nog en. Det här är 0 av 5. Skulle jag säga att den här är 2 av 5. 3 av 5 till och med. Den bygger. Mm. Var den god? Mm. Mm. Grinchfingrar. Vad säger vi smakmässigt då? 4. Ja, 4 faktiskt. 4 av 5. Mm. Och sen med den här blir 10 av 10. Ja, svag 3. Svag 3. Katten. Den smakade lite speciellt och den var stark. Det såg att den skulle vara mild, men den var stark. Alltså, det märks verkligen att Kataleja är sjuk, för hon är den som brukar prata mest i våra videos. Får det då. Ja. Men det får man vara. Det är okej. Okay. Och man får se ut som ett troll också. Ja, det får man göra när man är sjuk faktiskt. Mm. Ja. Men ska vi gå till den absolut sista? Som då är Takis Chili Pikant The Dragon Sweet Chili. Designen måste jag säga tycker ser väldigt snygg ut, men den här står det då hot. Det står att den är väldigt stark. Mm. Så vad säger du, ska du och jag börja med att testa den? Ifall den är för stark för barnen. Mm. Lukttest.
Jävlar vad tråkiga de ser. Gör de? Ja, alltså de... Det luktar ju starkt. Ser ut som vanliga takis typ, skulle jag säga, eller? Ja, oh, här står det till och med intens. Hur smarta. Åh, så får jag den största också. Det är två chips igen. Ja, typ. Men de här kan nog vara starka. Vill du testa en, Katalina? Vill du vänta tills vi har testat? Du kan hålla en så länge så kan du kolla hur vi reagerar. Jag vill gärna den. Åh, vilket stor! Vad säger ni då? Ska vi testa? Det här ska då vara, det var, jag tror det är den starkaste. Ja, intens. Och det ska vara ett sweet chili. Okej då, då kör vi då. 1, 2, 3. Det smakar verkligen. Väldigt mycket vitlök. Väldigt mycket Thai sweet chili. Det här var superstor. Den var ju, jo, den var stark. Det bygger. Jag vet inte, jag känner inte än så länge. Första smaken var inte alls stark. Den bygger. Alltså, det smakar verkligen Thai sweet chili. Ni vet de här Dorito chips man kan köpa med Thai sweet chili smak. Nej, det smakar inte. Alltså jag tyckte den var god, men den var, jo, den bygger. Styrka 4 av 5 skulle jag säga. Det här leker jag inte med. Nej, alltså det här är Guds gåva till oss alltså. En surt och salt dunder. Ja, ni kära vänner. Vad kan vi säga om det här? Vilka har vi hittat några nya favoriter inom takis? Ja, men alltså jag håller mig till Fuego Blue Takis för det är mina favoriter. Jag skulle nog säga att den här hoppar in på samma plats som Blue Heat. Va? Ja. Oh, den var verkligen stark. Nu kommer det, det bygger. Ja. Känner inte du? Eller? Det kanske bara jag. Nej, det bygger. Ja, ni kära vänner, skulle det vara som så att ni känner att ni vill köpa några av dessa takis så finns de på Cooper's Candy. Exakt. Och även slimet finns där. Ni hittar länk i beskrivningen. Stort tack för att ni tittade. Och ja, vi är sjuka i den här videon. Men spelar man in 3 videos i veckan året om, ja, men ibland får ni ta att vi är sjuka då. Gott.